Det lyser rött där. Rött. Det lyser rött när du tittar. Ja, vad kul! Nej men ärligt, hur ska vi börja? Vänta, nu kör vi Mr. Bean här. Vänta. Jag kommer Trappan är för källaren. Man på röd och så står det Rex. Så räkna. Japp. Tryck en. Jag är Gastus Busa. Mitt namn är Karlsson. Och här är mitt slott. Och jag ska ta skönheten ifrån odjuret. Pam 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 pam. Jag är skönheten. Odjuret! Skönheten! Ja, så. Haha, du kommer med mig. Nej! Peter! Hjälp! Odjuret! Skönheten! Du, ge tillbaka mig min skönhet. Haha, du kommer aldrig kunna bli levande. Vi ger upp det här som en Bästa är sten, sax, påse. Sten, sax, sten, sax, påse. Nej, jag är besegrad! Vänta, paus. Håll ut min skönhet. Jag ska rädda dig. Jag kan komma ut själv. Åh! Nej! Denna film är sponsrad av Ulsängsgården.